Så till en annan legend som jubilerar i år. För det är precis 100 år sedan Greta Garbo föddes. Och nu publiceras hennes brevväxling med väninnan Mimi Pollack. Brev fulla av kärlek. Jag är dig trogen, Misse. Jag har ingen här, ingen vän. Om du anade så ensamt jag lever, och dock är jag filmstar. Några rader ur ett av Greta Garbos många brev till väninnan Mimi Pollack i Stockholm. De kärleksfulla breven finns nu återgivna i boken Jävla älskade unge, som skrivits av Tin Andersén Axell i Kalmar. Boken är en roman om hur Greta Gustafsson från Blekingegatan på Söder i Stockholm förvandlades från sprallig ungkarlsflicka på Dramatens elevskola på 20-talet till Hollywoodstjärna och till gåtan Greta Garbo, den gudomliga. Först tänkte jag att det skulle bli en dokumentärroman och liksom grunda sig mer på breven. Men ju mer jag har skrivit, ju mer har jag identifierat mig med Greta Garbo. Och det är väl därför också jag vill ge ut den, för jag känner att jag kan förstå henne. Tim Andersén Axell, som bor på Bremerlyckan i Kalmar, var i många år kostymtecknare för film, tv och teater. Och det var under arbetet med Jan Troells långfilm Andrés luftfärd som hon träffade Mimi Pollack, vars brevväxling med Greta Garbo nu ligger till grund för boken. Mimi Pollack dog 1999 och efterlämnade 33 brev där temat är Garbos stora längtan efter Mimosan, som var hennes kärleksfulla smeknamn på väninnan. Kommer sanningen fram om Greta Garbo någonstans, så måste det ju faktiskt vara i de här breven, tycker jag. Och där kan ju läsaren själv fundera i vilken utsträckning eller hur långt deras förhållande gick. Jag tycker att det är ett väldigt typiskt lesbiskt förhållande med en stor kärlek ifrån Greta Garbo. Och vänskap och en sorts kärlek också från Mimi Pollack, annars skulle det ju inte fortgå som det har gjort. Det är ju väldigt privata brev. Ja. Du var aldrig tveksam till att låta publicera dem. Jo, men precis som jag sa, så tyckte jag att det var så fint att kunna ge en levande, eller fast hon nu är död sedan länge, bild av Greta Garbo. Att verkligen göra henne till en människa och inte till den här svartvita, vackra, ja, till och med nästan könlösa varelsen som hon blev. Hon blev väldigt androgyn. The loveliest story I ever heard. Greta Garbo, som i år skulle ha blivit 100 år, gick bort i New York den 15 april 1990. Hennes mor föddes i det här huset i Lillsjödal utanför Högsby, där Garbo alltså har sina rötter. Och i Högsby har hon också fått ett eget museum. Det här med Högsby, vill jag tro, betydde mycket. Det här smålandsrötterna var nog också mycket för Garbos sparsamhet och arbetsamhet. För hon kämpade ju för att samla tillräckligt med pengar för att sen kunna dra sig tillbaka ifrån filmningen. Hon har ju en skönhet. Hon är ju så klassiskt vacker. Så till och med när vi har stått nu på bokmässan i Göteborg, så kom ju ungdomar och är alldeles tagna av bilder. Och de idag bildar Garbo-sällskap och sånt här sinsemellan. Därför att hon var så klassiskt skön.